Jag är Daenerys av huset Targaryen, den första av mitt namn, den obrända Andalernas, Rhoynars och de första männens drottning, Khaleesi av det stora gräshavet, kedjornas brytare och drakarnas moder. Och jag kan fortfarande inte hitta ett anständigt mjöd i de här trakterna. Arya Stark är som en vikinge-ninja, stille som en fjord vid midnatt. De vita vandrarna förstörde den stora muren. Det är bra att vi har Ikea i Winterfell. Nu kan vi bygga upp den igen snabbare. Lempikirjani. Targaryenin opas saunakäyttäytymiseen. De säger att jag har förlorat en hand, men jag har fått en talang för att kasta stridsyxor. Mitt skäg kan tämme en frostkämpe, men jag kan till syneladende inte tämme min appetit på gärade sill. Jag är Missandei, lingvisten, och jag kan tyda gamla runor för du kan säga skål. Ilt kan vara min bane, men jag vill till enhver tid stäge ett rensdyr som en äkte norrman. Salaisuuteni ovat mehukkaampia kuin puolukka kastikkeessa marinoitu poropihvi. Jag är måske lille, men min kärlighet till mjöd är större än Thors hammer.